hallå. Det är lördag och jag har inte gjort någonting idag. Så jag tänkte att jag ska köra min lilla Q&A som är så otroligt efterfrågad. Med det menar jag att Bella har bett mig att göra den. Nu ska jag svara på lite frågor. Här. Jag har skrivit upp några som folk har frågat på min privata Instagram. Jag har skrivit upp de relevanta. Jag kan ju inte få datorn att stå någonstans så nu får den synas lite i hörnet. Men ja. Första frågan är, vad saknar du minst? Jag vet inte. Det finns liksom inget så här. Man går inte runt och bara, fan vad jag inte saknar det här med Sverige. Jag kanske borde skrivit upp svar innan. Så jag hade bara kunnat läsa upp dem. För nu kommer jag gå jättemycket tid åt att tänka. Men jag har verkligen ingen aning. Det finns, alltså det är ingenting man tänker på. Vad saknar du mest är 100% skolan. Jag saknar Vasa. Och det är inkluderat med min skolförening, Runa. Jag saknar Runa otroligt jättemycket. Det finns liksom ingenting som är som Runa. Miss you guys. Sen så saknar jag min familj också. Jag saknar mina vänner. Det är liksom det. Det räknas också in i skolan. Jag saknar Vasa så mycket. Vasa är det finaste som har hänt. Hur går det med tyskan? Det går ganska bra faktiskt för tillfället. Jag har bott här i ungefär 2 månader nu. Och jag tror att jag har kommit ungefär så långt som man kan tänka sig. Jag borde nog ha kunnat lite mer från första början när jag flyttade hit. Med tanke på att jag har läst tyska i 5 år. Och fortfarande bara kunde basics. Men jag tycker att det har utvecklats en del i alla fall. Jag kan definitivt hålla small talk-konversationer. När jag har varit liksom i affärer och så har jag kunnat prata och beställa utan att de ens märker att jag är invandrare. Vad är största skillnaden till Sverige? Det finns så himla mycket. Alltså man tänker att det ska vara ganska likt. Med tanke på att Tyskland och Sverige ändå ligger ganska nära. Jag trodde inte att det var så stor grej. Alltså STS varnar för kulturkrockar. Och jag bara, kanske man flyttar till USA. Men det kommer inte jag uppleva. Jo, alltså. Jag tror att en grej jag stör mig ganska mycket på att allting är stängt på söndagar. Alltså det är olagligt att för en affär att vara öppen på en söndag. Det tycker jag är astrykt. Jag förstår inte poängen med det. Det finns ingenting att göra på söndagar, med andra ord. Sen så är skolsystemet också väldigt annorlunda. Men det är också en fråga som jag kommer till sen. Jag vet inte. En skillnad som jag tänkte på nyligen, som kanske inte var den största grejen, men som jag tyckte var kul att ta upp, var att vi hade hemmafest nu i torsdags för Halloween. Och föräldrarna, alltså mina föräldrar, de var hemma. Alltså de bara satt ner i källaren och chillade typ. Och sen så kom hon upp ibland och kollade vad som hände. Jag har aldrig varit på en fest i Sverige där föräldrarna bara chillar hemma. Och de hade gjort mat till alla, så det fanns paket och köttfärssås. Det tyckte jag också var jättekonstigt. Och så frågade jag dem om det. De bara, no, this is normal. Don't you eat during your party? Så jag bara, nej. Chips typ. Jag tror det är allt jag kommer på. Det finns så himla mycket att ranta om som är annorlunda. Vem är din närmsta vän där borta? Jag har 3 kompisar som är mitt lilla skåd. Alltså jag har fler kompisar. Men jag har 3 som jag aktivt umgås och hänger med. De var med i min lilla höstlovsvlogg och hjälpte mig färga håret. De är mitt lilla skåd, skulle jag vilja påstå. Är grabbarna snygga? Nej, alltså de är verkligen inte det. Nu är det också så att jag är pojkvän, men även om jag hade varit on the hunt här så hade jag inte huntat, så att säga. Jag vet inte om det bara är min skola för att jag går på en rich white kid skola. Jag vet inte, jag tycker inte att tyska killar är så snygga hittills. Klart att det finns undantag, men nej. But it's all about personality. Jag tror det också handlar jättemycket om fashion, för jag bryr mig jättemycket om kläder och de är, alltså det är inte bra. Mags Dubé fick jag en fråga av Leo, min värdsysters pojkvän. Nej, det gör jag inte. Jag fick 5 liter öl i födelsedagspresent av några jag aldrig träffat. Som Maja sa åt dem att ge mig födelsedagspresenter. Det var jättetrevligt och kul att få en öltunna. Men oj vad jag inte drack. Jag tycker verkligen inte om det. Saknar du din syster? Nej, Irma. Inte alls. Hatar du dig? Är det som du har tänkt dig? Inte riktigt. Men grejen är att jag har tänkt på det här sedan jag var 11. Så att det är inte orealistiskt att det inte är som jag hade förväntat. På vissa sätt är det bättre och på vissa sätt är det sämre. Jag tycker till exempel inte om skolsystemet alls. Alltså jag kan ranta om det här så länge. Men jag stör mig på det asmycket.
Och det trodde jag inte. Jag hade ju förväntat mig att det skulle vara relativt lika. Men sen när det kommer till familj och så är det ju typ bättre än vad jag förväntade. Och placering, definitivt bättre placering än vad jag förväntade. Det är liksom jättenära. Ja, jättenära. Men det är ju som att jag bor i en förort till Köln. Samtidigt som det är asfin natur här. Varför just Tyskland? Min pappa åkte till Frankrike när han var lika gammal som jag. Och vi åkte och hälsade på hans familj i Frankrike när jag var 11 då. Eller ja, nej, jag måste ha varit yngre. Jag måste ha varit typ 9. Men då tänkte jag, åh fan vad kul, det här vill jag också göra. Så nu gör jag det. Jag ville läsa franska för att jag ville vara som min far. Men han sa att han inte hade använt det ett skvatt i hans liv efter det där. Så då försökte de pusha mig till att välja spanska i skolan. Och det vägrade jag för att jag ville inte lyssna på mina föräldrar. Så då valde jag tyska. Och då blev ju det ett ganska självklart land att åka till. Jag vill inte åka till typ England eller USA eller någonting för att jag pratar engelska redan. Det är ju för sig en fördel när man är utbildningsstudent att du kan språket för att du får vänner mycket lättare och så vidare. Men jag uppskattar att jag får lära mig tyska. Hur kändes det att lämna din klass i Sverige? Jättedåligt. Det var en klasskamrat som skrev den här. Ni ska veta att jag saknar er. Jag tycker jättemycket om min klass. Ja, den är inte min längre. Men jag är taggad på att gå med 03-erna. Jag vet inte. Det är värt det för experiencen. Och de verkar inte jättehemska. Men det är klart att det var lite jobbigt. Jag tycker om min klass så mycket. Konstigaste skillnaden mellan tysk och svensk skola. Nu kom den. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Gud, nu jag ska börja. Jag bara satt mig ordentligt. Alltså min skola specifikt också. Alltså vi har ingen wifi. Vi har ingen data. Vi har ingenting. För att vi ligger nere i en dal. Bara om du har liksom det dyraste mobilabonnemanget kan du använda data där nere. Jag kan inte använda data. Skolan har ingen wifi. Jag tror de hade det en gång i tiden men någon gjorde någonting dumt med det så då fick ingen av det. Och det stör jag mig jättemycket på för att för mig som utbytesstudent så kan jag inte Google Translate. Jag vet inte, jag har en app nu som jag kan använda utan data men ni fattar min poäng. Det här innebär ju också såklart att det finns ju ingenting som heter skoldatorer. Vilket jag har vant mig vid nu det senaste året och det suger också. Jag sitter ju och pluggar hemma så använder jag min dator men i skolan så gör man inte det och jag får inte ha telefonen på lektionerna. Vilket också är konstigt med tanke på att jag brukar sitta och spela Candy Crush typ. Och bara det här stora avsaknaden av teknologi är asjobbig för mig. För att jag har inte tagit anteckningar för hand på länge. Och jag har inte skrivit, jag skrev prov för hand i 3 timmar häromdagen. Det var asjobbigt. Det känns som att jag ligger lite efter i utvecklingen. Det är också den här, är det som du har tänkt dig? Nej, för att jag känner att jag hade kunnat göra mycket mer om jag hade fått ha teknologi i skolan. Typ, vi hade en utbytesstudent i vår klass som heter Lara. Och hon var min biggest before picture. För att det gick så bra för henne att lära sig svenska och allting. Men hon satt alltid på lektionen och skrev ner allting. Och satt och translatade och bla bla. Och jag kan inte göra det, jag har inte den grejen. Så det är lite tråkigt. Sen så är en ganska konstig skillnad som jag tänker på i det enda ämnet som jag faktiskt aktivt försöker plugga till. Är engelska. Och de är så fokuserade på struktur. Bara på struktur. Typ engelska provet jag hade. Det är såna här grejer som jag aldrig har gjort förut. Och jag är en straight A student i engelska. För att det är mitt första språk. Och jag känner mig dum i engelska. Nu när jag bor i Tyskland. Och det är askonstigt tycker jag. Jag vet inte. Jag kan inte ens börja med att förklara det. Då kommer vi sitta här i en halvtimme. Men det är bara olika prioriteringar. En annan konstig skillnad är skolschemat. Jag är ju van vid att det är olika varje dag och olika tider och så vidare och så vidare. Men här så har du liksom block som i typ USA. Alltså alla lektioner är samma tid. Alla lektioner är 45 minuter. Vissa gånger har du dubbel lektion så då har du 45 minuter och sen har du 5 minuters pausen. Och sen har du 45 minuter till samma lektion. Men allting är samma tid. Så att du har rast samma tid varje dag och så vidare. En annan grej skulle kunna vara att man inte får skolmat. Det känns skumt för mig som alltid ätit varm skolmat i skolan. Jag får liksom ta med mig min lilla brotdose, lilla matlåda med en macka, lite choklad och vindruvor typ som min värdmamma gör. Det är lite jobbigt ibland men jag går ju bara till 1/2-3 dagar i veckan så då äter jag lunch hemma. Annars så får man gå och köpa eller någonting. Det finns en matsal men då måste du beställa matdagen innan och säga att du ska gå och äta i matsalen och det kostar lite pengar och det är tydligen inte gott och ingen i min ålder gör det.
Ja. Det här är ju egentligen största anledningen till varför jag åkte. För att jag tycker det är så himla intressant att se skillnaden på skolgrejer. Hur mycket av resan betalar du? Mat, nöjen, resa och så vidare. Jag förstår inte riktigt den här frågan. Jag vet inte om du menar att det här är en resa. Alltså hela mitt utbytesår. Men hela utbytesåret kostade 80 000 kronor. Och sen så mat betalar inte jag. Utan det ingår liksom att min värdfamilj lagar mat åt mig. Jag är liksom ett av deras barn nu. Så jag får ju äta hemma och här. Nöjen betalar mina föräldrar. Så jag går till exempel på dans. Så då skickar de en faktura till mina värdföräldrar. Så funkar det så. Resa betalar mina föräldrar. Typ när vi åkte till Lollapalooza så betalar mina föräldrar för det. Men typ nu när vi var i Nederländerna på segelbåten, då hade de åkt i alla fall. Nu tog de bara med mig. Så det tror jag inte att vi betalar för. Och om du menar mig specifikt, så är det precis som att bo hemma i Sverige. Jag får mitt CSN och då betalar jag för om jag vill gå på bio eller köpa lunch eller sånt där. Så att mina egna små kostnader och köpa kläder och lite sånt där, det står jag för. Hur mår Irma? Jag vet inte. Vi pratar ibland, jag tror hon mår bra. Vad är du oroligast för att du missar, typ? Just den här veckan har varit lite svår för mig. Ja, det kan jag. För att det har varit höstlov. Och jag har liksom sett mina vänner gå på fest och de göra saker tillsammans hemma i Sverige. Och nu vet ju jag att de saknar mig lika mycket som jag saknar dem. Men jag vet inte, jag känner inte att jag missar världens största grejer. Men det är bara tråkigt. Jag vet inte om jag är orolig för att jag missar någonting stort. I så fall skulle väl det vara mitt andra år i Runa. Med tanke på att Triona tar studenten. Och jag vill ju vara med dem. Men det har jag hunnit make my peace med för att jag visste det. Så det är inte heller någonting jag är orolig för. Jag är lite ledsen över att jag missar födelsedagar och så vidare. Typ Ellen fyller 18 och Dean fyller 20. Det är lite tråkigt. Annars är jag inte orolig på något sätt. Jag är orolig för att mina vänner ska glömma bort mig. Men det tror jag inte att de kommer göra. För att vi har mycket kontakt tack vare dagens teknologi. Är det svårt med långdistansförhållande? Det är klart att det är svårt. Men det är typ lite lättare än vad jag trodde att det skulle vara. Jag och Dean har träffats sen januari. Vi träffades på nyårsafton. Och sen när jag flyttade hit så blev vi tillsammans. Och anledningen till att vi inte blev det förrän jag flyttade hit var för att jag inte ville ha ett långdistansförhållande. För att jag tyckte att det verkade så himla jobbigt. Men sen när jag kom hit så insåg jag att det inte direkt är lätt att bli av med någon som man är kär i. Så jag tycker absolut att det är värt det. Och jag tror inte att det är lika svårt som människor får det att se ut att vara. För att om en människa vill göra tid för dig så kommer människan göra tid för dig. Vi facetimar så ofta som det går. Och vi pratar varje dag på Snap eller någonting. Sen så var ju han och hälsade på också. Och jag tänker att jag ska flyga ner honom igen någon gång i vår. Det är klart att vi saknar varandra mycket och så. Men jag tror inte att det är så bedrövligt, hemskt och jobbigt. För att jag litar på honom och han litar på mig. Och det går. Jag är väldigt glad. Jag är gladare än vad jag hade varit utan honom. När kom du och hur länge ska du vara där? Jag kom hit den 27 augusti. Och jag ska vara här till skolåret tar slut, vilket är någon gång i slutet av juli. Men jag kanske skulle behöva åka hem lite tidigare för att min värdfamilj ska till Australien och hämta upp Maja som ska vara utbytesstudent. Hon åker i januari. Så att någon gång i början av sommaren kommer jag hem. Så 10 månader ska det vara ungefär. Har du bra relation med dem du bor hos? Liksom är det stelt eller inte? Jag tycker jag har väldigt bra relation med dem jag bor hos. Jag har haft väldigt massa tur. Jag tycker om dem jättemycket. Jag tror att de tycker om mig. Det är inte så stelt. Liksom mina två värdsystrar är nära mig i ålder. Vi hänger tillsammans och gör grejer. Tycker jag är jättekul. Jag vet inte riktigt hur jag ska förhålla mig till brorsan. För att han är 99 och så är han kille och vi har inte så mycket lika intressen. För att jag har mer lika intressen med systrarna. Men det är inte stelt. Alltså han är jättesnäll. Och mina värdföräldrar är hur gulliga som helst. Och de gör allt för att jag ska känna mig inkluderad i familjen. Så att jag tycker att jag har väldigt bra relation med dem. Jag har haft väldigt tur. De är liksom en så himla familjig familj. Och det är min med. Så det är väldigt roligt. Alltså det är så här att man gör grejer tillsammans. Och familjemiddagar och så vidare. Igår kollade vi på film. Allihopa. Och det är väldigt trevligt. När kommer du hem? Vilket datum kan vi ha det superduper kul då? Saknar dig. Jag saknar dig med Nompan. Jag vet inte vilket datum jag kommer hem. Det kommer inte jag veta förrän när jag ska hem ungefär. Och ja, vi ska ha det superduper kul då. Topp 3 bästa saker med Tyskland. Gud, jag är inte tyst så här länge för att jag hatar landet. Utan det är bara
jag vet inte, topp tre. Min värdfamilj, helt ärligt. Alltså de är det finaste som har hänt. Alkoholgränsen. Jag får ju inte dricka på det här utbytesåret, men det är kanske en av de bästa grejerna med Tyskland, i alla fall utifrån ett annat perspektiv. För det är 16 års gräns på vin och öl. Och det gör fester med mina vänner och andra lite roligare. Gud, jag vet inte om den sista. Jag tror att min sista blir karneval, fast jag inte har varit med om det än. Karneval är alltså någon form av stort firande som händer någon gång i februari eller någonting. Säsongen börjar 11 november. Jag vet inte riktigt vad det är, men jag är astaggad på att se det. Och jag tror definitivt att det kommer vara en av de bästa sakerna om du frågar mig när jag kommer hem. Ja, karneval. Ni får googla det. Det ska tydligen vara helt sjukt. Vad vill du bli när du blir stor? Jag vill jobba inom media på något sätt. Jag vill blanda media och kriminologi. Tycker om att skriva. Tycker mord är intressant. Någonting sånt. Jag hade inte tänkt att bli tolk eller någonting om ni trodde det. Jag är här bara för att jag tycker att det är viktigt att kunna så många språk som möjligt. Nu har jag babblat alldeles för länge. Hoppas ni uppskattade min Q&A. Och att ni fick svar på saker som ni ville få svar på. Älskar jag prata till en jättebig audience och egentligen är det 10 personer som kollar. Jag älskar er, mina viewers. Mina finaste, käraste vänner. Nu ska jag chilla och kolla Atypical. Puss, hejdå!